Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hur har du det idag? Tack, jag har det bra. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Det är tisdag idag. Tisdag idag. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hur har du det idag? Tack, jag har det bra. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Det är allsång idag. Allsång idag. Ja, ja, det är det. Vad heter alla killarna i publiken? Säg Lars. Lars. Bra, då kan vi tjejer sjunga till Lars. Nu får vi passa på. Kom igen. Är du vaken Lars? Är du vaken Lars? Har du tvättat händerna? Tvätta händerna. Är du vaken Lars? Är du vaken Lars? Har du borstat? Har du borstat händerna? Är ni med nu då Lars? Alla Lars på en gång. Du ska tralla, wow, wow. Söta, söta bort.